Det skal vi leve en måned i det huset. Det skal kvevas i den luften. Va? Jag kan ju fan inte bli det! Någonting! Måste du vara så jävla överkänslig? Mot andra är det beroende. Styrmappa. Jag förstör mitt liv. Jag har inte haft något liv. Tack vare dig så jag kastar bort de bästa åren. Nu är det min värsta fiende. Vad är det du vill av mig, Vanja? Touch the sky.